Forest Resort. Förutom en härlig skogsvy så har vi också en fin kall källa som många hundar gillar att relaxa i, speciellt en liten hund som heter Yatzy. Yatzy! Man kan även hitta pinnar att hålla på med och massa kompisar. Och ibland kan man hitta små skogstroll som letar svamp. Vi ser faktiskt en här och nu. Hitta vad jävla vi ska hitta. Ja, skogstrollet Enya.